Hej, Hans Westman här. Vi ska titta lite grann på vad vi har gått igenom på workshop, och det är grunderna att jobba med Premiere. Och det är avsatt i första hand för nybörjare. Så att vi kan börja med att starta Adobe Premiere Pro 2022. Och det kanske tar en liten stund att få upp den. Och nu när vi gått in, vi ska börja med ett ny projekt. Och som ni ser här har man möjlighet att bestämma vart man ska ha den. Jag ska bara gå igenom vart jag har själv bestämt att jag vill ha den. Så att jag kan gå här, och sen går jag också till tutorials och sen media for the web. Och sen ska jag ha den precis här, media for the web. Mappen är den som jag har valt. Och själva titel på den här är övning, ska jag säga. Övning. Och sen Premiere. Nollat. Och klicka OK. Så då har vi vår projekt upplagt, och då kan vi börja. Först måste vi plocka in lite media som vi ska jobba med. Och det gör man här i den nedre högre rutan som finns här. Man kan högerklicka och sen kan man skapa en ny bin eller en mapp där man ska förvara all media som vi ska jobba med. Och nu ska jag dubbelklicka så att jag går in där och sen right click, import. Och vi börjar med att plocka in en videosekvens. Så att jag ska klicka den där. Ni ser alltså vart den här mappen ligger. Jag kan också bara börja från skrivbord en gång till. HV. Och sen tutorials. Och sen media for the web. Och sen har vi själva videon här som vi ska plocka in först. Och sen ska jag plocka in en stillbild dessutom. Import. Och jag tar den först så att jag kan se vad det är för saker som jag möjligtvis vill plocka in. Jag tar den här. Bara en stillbild. Och sen ska jag ta en till ifrån ett annat mapp, så att vi tar den så här, import. Och sen kan vi gå till bilder här, och jag plockar in kök nummer 4. Jag öppnar den där. Så nu har vi alltså de bilderna och sen videosekvenser som vi ska jobba med. Vi kan starta först med att plocka in själva videosekvensen. Och jag klickar på den, vänstermusknappen, och drar den över till timeline. Då ser ni att det finns 2 kanaler. V1, det är videokanal 1, och sen A1 som är audiokanal 1. Och om man ska spela upp den, man kan ta mellanslag. Och här, M, kan man stänga av eller sätta på själva ljud. Nu är det så att vi ska ta och jobba först med volymen på själva audiokanalen här. Och det gör man under någonting som kallas för effects. Det kan vi se här uppe att ni har assembly, det är ju en. Man har editing som är en annan här. Och sen har vi color. Och sen har man effects. Så det är ju den som vi ska jobba med. Jag ska klicka på audio. Eller hela sekvensen, de är ju sammankopplade här egentligen. Och om jag
går ner alltså i den här menyn, då kommer man till volym. Och det finns ju två olika, det finns ju channel, volume och sen har man själva volume. Så om vi klickar på den här, volym, och då står det här level, det är ju den som vi ska jobba med. Vi ska börja här alltså att dra ner den, men jag ska kolla upp och se liksom hur det låter när jag sätter igång den här. Och sen kan jag dra ner den, håll volymen här. Som ni hör. Dra upp den och dra ner den så att det är ju den som vi ska jobba med. Dessutom om det är så att vi vill höja och sänka under en viss längd utav sekvensen kan man också börja med att först sätta vad som kallas för en keyframe. Så vi börjar här att klicka på den. Där har vi en keyframe. Ni ser att det är blått just där. Och sen kan vi ta hit. Och sen ska jag klicka på, jag ska ta och dra ner alltså den så att den är hela vägen ner till att den är tyst. Och då ser ni alltså att det har blivit blått här. Och om vi börjar alltså härifrån början. Man bör egentligen kanske ta det lite före tidigare så att man får den. Och man kan också göra så att man kan remove alltså den genom att klicka på den så här. Nu är den borta. Så att vi tar den lite tidigare så här. Bara så att ni kan höra ganska snabbt hur det fungerar. Nu ska jag dra den ända ner. Så. Den är ju hela vägen ner. Tror jag. Där, okej. Och nu kan vi höra här. Ni hör liksom hur det blir tystare och tystare och tystare. Så beroende på vad ni behöver alltså att göra när det gäller att justera ljudnivån kan ni göra det där. Och då kan jag till exempel ta och plocka upp den här också så här. Så att det är högre. Ungefär så. Och sen kan man gå tillbaks till den här olika ljudnivån. Och nu kommer jag att höra att det kommer att först bli helt tyst. Och sen ökar man också i volymen en gång till där. Okej, det är ju ett sätt att jobba med detta. Det andra är om vi ska ta och plocka in en ny mediakälla. Och i det här fallet ska det vara en bild. Och jag ska dra i den här så att den är lite större när det gäller tiden som ska visas i videon. Och plocka upp den här. Och då kan ni se att man kanske vill plocka in den så att den ska vara precis alltså i mitten här. Och vad jag kan göra då är att jag kan komma in här lite närmare så att jag ser den. Så. Jag ska plocka in den så här kanske. Och jag ska först göra så att jag med stöd av de här verktygen man kan välja och flytta. Man kan göra så. Och sen kan man också göra så här att man kan klippa den här. Och sen ska jag göra att jag ska lägga upp
den här också här. Nu har jag klippt den. Och sen med delete-knappen kan jag plocka bort den. Sen kan jag dra ner den så här. Så att man har alltså själva bilden här i. En annan sak som man kan göra är att om man tittar på själva sammankoppling mellan ljud och bild. Om man right-click på den kan man unlink dessa två kanaler. Man kan unlink dessa två. Så det innebär alltså om jag skulle till exempel gå tillbaks till det här. Då ska jag en gång till ta bort den. Göra en klipp alltså där, eller cut. Och sen ska jag göra samma sak här över lite väl. Och nu tillbaks till selection tool. Nu har jag tagit bort själva videoklippen. Sen kan jag flytta ner den här i mitten så att nu har vi delvis och sen har man alltså den här bilden som kommer emellan där. Så vad jag ska göra nu är att jag ska försöka att smälta ihop dessa två bilder. Bilden och själva sekvensen så att det blir en väldigt mjuk övergång. Och detta kallas för cross dissolve. Och det innebär alltså att jag måste i det här fallet då välja den. Och sen väljer jag den. Och sen Ctrl D som i David. Då har jag ett övergång som jag kan göra nu så att det blir väldigt, väldigt mjukt. Vi ska bara kolla här. Jag ska stänga av ljudet också. Så ni ser att det blir en väldigt mjuk övergång där. Vi ska göra samma sak på andra sidan också. Där. Flytta den här över och sen kan vi zooma in på det här viset då. Så att man ser den, så att man väljer den. Och sen shift för att välja det andra. Och sen Ctrl D som i David. Och då har man alltså delvis den här genomgång. Alltså att den här köket som ligger emellan. Vill man göra andra effekter kan man göra så här. Nu ska jag göra så att jag ska klicka på den här sekvensen som ligger i mitten. Och om vi börjar så här kanske. Att vi tänker att man vill att den ska zooma in under tiden som sekvensen spelar ut. Vi kan börja där. Man har scale precis här. Det är på 100% just nu. Och om ni ser den här lilla klockan som ligger här alltså vid sidan om. Man kan klicka på den. När den är blå dyker upp möjlighet att kunna sätta en keyframe som det kallas för. Att man spikar ner alltså en position av just den effekt som man håller på med. Och i detta fall är det scale. Så att man kan börja med den. Och sen kan man gå till nästa position som är här. Och sen vill jag göra så här att jag ska få den här att zooma in ungefär på det här viset. Ganska kraftigt bara så att man ser skillnaden. Och nu när vi tar och jobbar med den här då ska ni se att det finns alltså den här fading. Och sen har man också den möjlighet att fada ut. Vi kan låta den spela ut lite grann så här också. Så att man ser vart det är någonstans. En ganska långsam scale. Och sen har man en övergång.
Om det är så att man skulle vilja förkorta den, då kan man göra det också på det här viset naturligtvis. Vi ska plocka upp den så här så att man får den så här. Man kan börja så. Och sen kan man börja med den. Plocka in den så. Och så det innebär att man kanske måste ändå göra om den här crossfade som man gjorde förut. Så jag ska trycka på shift och sen klicka på den. Och sen gör man nu också igen control D som är David. Och nu blir det lite kortare så att man behöver inte vänta så länge för den tiden för att se liksom vad man har åstadkommit där. Så det finns ganska mycket som man kan göra med den. Så, okej. En sak till som vi ska titta på och det är själva text. Så om vi säger så här att man kan klicka på text. Och sen kan man lägga upp den så här. Att man skriver this is a test. Ni ser just nu att den är i vit. Och den kommer förmodligen att hamna här på V2 eller videokanal 2. Och vi kan ju naturligtvis förlänga den så att den är precis i början kanske man kan göra så. Att vi lägger den så här. Och då kan man göra så här alltså att man kan även här med opacity. Ni ska se här opacity precis här. Att man kan bestämma om den ska synas eller ej. Och vi ska aktivera igen den här animation. Då ska vi dra den ända ner till 0 så att den är helt svart. Och sen ska vi flytta den här hit. Och sen ska jag lägga till en ny. Precis här. Och sen kan jag flytta den dit. Och sen ska jag ta den här opacity nu upp till 100%. Jag ska bara skriva in den så här. Då har jag den här färdig. Och sen flyttar jag den över lite grann. Och sen ska jag ändra den här till 0. Okej, så nu. När vi tar den här ifrån början. Ska vi se den här texten som ska komma upp. Så småningom. This is a test. Och ni ser att ljudet har ju blivit mindre och sen blir det lite högre sådär. Sist vad vi ska titta på är hur man kan rendera ut vad vi har redigerat tillsammans med alla effekter som vi har lagt till. Och det gör man så här att man kan gå till File och gå ner till Export och Media. Därefter kommer upp ett nytt fönster och man kan först gå in och välja vilken typ av compression man ska använda när det gäller codec för själva filen som ska redigeras ut eller render out. Och man ska i vanligt fall använda H.264 och det är en MP4 som ni ser här. Och man kan också bestämma vart man ska lägga ut det här. I detta fall är det HV och sen tutorials skulle jag kunna gå till och sen media for the web.
Och jag ska lägga den här. Och det nya namnet ska jag kalla för primär grunder. Och vi kan plocka bort den här slutändan eftersom att det är MP4 som vi ska göra. Spara. Det ser ni att man har den här. Primär grunder MP4. Och det gäller det bara att klicka på Q. Eller export. Precis här. Och då kan vi se hur det ser ut. Genom att först gå till skrivbord. Och sen är det HV. Tutorials. Media for the web. Och där har vi själva filen som ni ser. Vi har producerat och storleken är 300 megabytes på den. Vi ska se vad som har hänt här nu. Vi ser att det är lite tystare. Sen har man this is a test. Och till slut vi ska se om vi kan inte komma till själva sekvensen där man har gått över till den här stillbilden. Jag tror att det ligger någonstans här. Där har vi den.